hockeyförhållanden då. Och ju lite olika historier de här båda sektionerna dessutom. BP som är ju debutanter dessutom via sin tredje plats i Elitettan i fjol. Mycket varmt välkomna. Det mötet mellan hemmalaget Djurgården och gästarna då på sin hemmabana BP. Väg fram mot Johansson, stannar lite grann i Lidaud. Väldigt svårt att trampa in ensamt och skjuta sen, och då är det matchens första riktigt fina läge. Ganska passivt i BP:s försvar i det läget, tvingar fram Kors till en räddning. Tillbaka där en Werolf, kan måtta det där inlägget rätt så ostört. Och det blev inte alls tokigt, handboll skriks det på, jajamän. Fullt korrekt så, det är straff BP. Som får förtroende från 11 meter mot Kelsey Doherty. Och det gick alldeles utmärkt, 1-0 BP efter 20 spelade minuter. Johansson som inte riktigt kommer tillbaka in i matchen efter en period när hon hade rätt så mycket boll, Almqvist. Ut till Dowd som är tillfällig ute mitt fältare, går mot Lobanova. Och det blir ett inlägg mot Lindvall. Och den nickas i mål. Det är kvitterat. Lindvall med det andra målet. Det är femte poängen för Lindvall den här säsongen. En nick som Koss inte kan stå emot. Efter en prestation av Hayley Dowd. Almqvist med frisparken. Ja, den är väl riktad och då är det mål. Ingen flagga. Fullt korrekt mål. Djurgården i 2-1-ledning i matchminut 58 efter en fin frispark. Utav Almqvist, och då är det väl Kullberg. Som är målgörare för första gången i Djurgårdströjan. Borero. Mot Toivio, den bollen är intressant för hon är på rätt sida, nämligen Toivio. Pass in mot Sjösten som brakar in i Doherty som i sin tur åker in i stolpen. Men det verkar vara helt okej för hennes del. Wallén, högt inspel. Marsley där och får en panna på den. Och prickar ribban, var väldigt lugnt agerat av Kelsey Doherty. Vejla Marsley, mycket nära. För BP ställer om det ska hinna bli någon vettig målchans. De fick läget. Som Vejla Barsley nickade i ribban. Och där är det över. Det är över. Och Djurgården vinner. De fick en frispark. BP, eller det blev avblåst i alla fall. Men sen så väljer han att blåsa av huvuddomare